Du är jätteduktig, Emma. Men det handlar inte bara om styrka och kontroll. Det är uppvisning, förstår du? Du måste jobba på din utstrålning. Jag kan hjälpa dig. Jag skulle kunna träna vem som helst till vad som helst. Iren, sluta! Vi ska inte tävla mot varandra. Du och jag. Vi ska alltid vara tillsammans. Stör jag? Nu har jag bestämt mig för laguppställningen. Malin, du är med. Ida, du är också med. Hanna, du är med. Cassandra, du också med? Rör mig inte, sa jag. Ta det lugnt. Ska du slå mig eller?